Ja, det har du rätt i. Ja. Välkomna. Allra käraste fröpanel. Vi är vana att se er mer i den, under den spirande säsongen. Men nu är det jul. Mm. Mm. Är ni glada för det, Mikael? Nej. Nej. Absolut inte. Jag tycker att sen höst, vinter och vårvinter är rätt förfärligt faktiskt. Mm. Jag står för det. Jag skulle gärna ha tre säsonger istället för tre årstider istället för fyra. Mm. Men nu är det som det är, och då får man försöka uthärda det, göra det bästa av saken, och då kan man planera trevliga julklappsinköp, eller om man inte firar jul så kan man ge bort presenter i alla fall. Mm. Och har vi några exempel på det? Ja, då tänker jag så här att jul är ju, eller juletiden är ju väldigt mycket vitt tycker jag. Vit, alltså färgen vit. Vita grönsaker ska jag satsa på till sommaren. Vit aubergine, vit tomat och vit gurka. Vad säger ni om det? Ja, vit gurka. Intressant. Och det är gott blir om man lite, lägger lite blekfisigt den. I salladen? Nej, det blir supersnyggt. Det blir snyggt. Ja. Ja. Och det blir en snackis runt middagsbordet. Så att det här ska jag inte bara odla själv utan också ge bort i julklapp. För här är en alldeles utmärkt julklapp om man har vänner som inte är så händiga sådär, eller trädgårdsintresserade. En liten köksträdgård. Färdig persilja, basilika och Dill. Jag ser inte under glasögon. Det händer ju någonting med när man ser att det man spirar. Man behöver bara vattna lite försiktigt. Jenny har snott dina handskar. Alltså, jag är handsk... Fetischister, det lät ju illavarslande. Men det, att det måste, de måste vara sköna. När men man vet du vad det är med de där? Nej. De är inte bara sköna och snygga, de är dessutom komposterbara. De är gjorda av bambu, så när det går hål i dem eller man är trött på dem, då lägger man dem i komposthögen. De har jag fått redan av Victoria i julklapp, så tänkte jag att visa upp dem här. Vi som är så bra på vi har ju gått pantomimkurs, du och jag. Ja, det har vi. Jag tänkte att de här kanske skulle passa också. Vi gjorde succé, det gjorde vi inte. Ja, du var faktiskt bra på att dra rep. Ja. Men då hade vi vita handskar, kommer du ihåg det? Ja, det hade vi. En sista. Sekatörer kan man aldrig få för många eller för noga av. Jag har sekatörer precis överallt. En lite stadigare sak. Och den här ska jag önska mig själv. Det är en rosensekatör. För små skott och grejer. Den där är jättefina. Mm. Visst är den bra? Man kan aldrig, det är sant det där. För jag har ibland i brist på sekatörer gått omkring med avbitartång. Och där. Alltså, jag menar, man hittar inte till slut blir man går in i verkstadsboden och tar någon sån här slägga. Eller. Men de så finns, man kan aldrig få för många. De finns aldrig när man ska ha dem. Så nej, de här kan man ha hur många som helst. Och det är viktigt med de här snygga snitten när man beskär. Jag vet. Avbitartång är inte det. Nej. Det är inte bara visuellt utan det är för växelns skull. Faktiskt. Men Victoria, är du lika deprimerad på julårstiden? Nej, jag kan faktiskt inte säga att det är det. Jag tycker det är skönt när kroppen får vila och återhämta sig och man får bläddra i magasin och böcker och drömma om kommande säsong. Nej, jag tycker det är skönt, Mikael. Men kära Victoria, när jag tittar på bilder från ditt växthus så har du inte legat på latsidan. Det är ju vinterpyntat och så vackert och fint. Ja, jag ligger där. Det där är rabarberklockor som man sätter över rabarben för att få blekt rabarber. Har inte varenda människa det? Ja. En rabarberklocka? Ja. Vi hade en fixtjuv här nyligen som la rabarber på min klocka. Ja. Ja, men mitt julklappstips är en bok. Och den här hade jag själv önskat mig om jag inte hade haft den. Den är skriven av André Strömqvist, odlarens handbok som handlar om ekologisk odling. Och den här lämpar sig både för en nybörjare och den mer etablerade odlaren. Man får lära sig allt om komposten, om jorden, att anlägga en köksträdgård, beskärning. Man kan slå upp den precis hela säsongen och få bästa tipsen. Vilken bra... Åh, den önskar jag mig. Ja, det är också. Någon som lyssnar som tänkte ge mig en julklapp, vilket ju kan man inte riktigt... Nej, men det är en jättefin bok och det känns som att han kan sin sak, den här killen. Han har hållit på med trädgård länge. Och den är pedagogiskt skriven och pedagogiska bilder. Jättefin bok. Odlarens handbok. Så kan man väl nämna att alla böcker faktiskt är komposterbara. Det glömmer folk bort. Jag brukar säga det i Babel ibland och det brukar bli reaktioner på det. Men det är faktiskt sant. Mm. Ja, det kan man bara veta. Han var snygg i alla fall. Mm. Förekommer handske i kompostrådet där. Och ganska så här härligt format. Ja. Jättefint. Men Göran, du brukar ju ändå lyfta fram den här tiden jag som en slags skulptör. Jag älskar vintern av många skäl. Framförallt för att man inte behöver göra någonting. Man kan ju ta det lugnt helt enkelt. Och man kan läsa väldigt mycket. Och sen kan man också fälla träd, vilket man inte kan göra riktigt på sommaren. Det är väldigt bökigt. Har man någon stor barrträd eller
en hägg eller någonting som jag nu ska ta ner, så är det ju på vinter man får göra det. När liksom löven är borta och man har klar sikt vad man gör. Så att vintern har stora fördelar. Sen är det även vintertid där med att det blir skulpturparker och varenda liten trädgård. Och det är alltid, det, häromdagen bara gick ut i trädgården, hela hösten har varit full av skandaler, alltså alla MeToo-grejer och allt möjligt. Så kliver man ut i vinterträdgården och allt är borta liksom. Man är helt rensad i huvudet. Det är en fantastisk oas där. Alltså bara när det faller snö på trädgårdsmöbler så blir det en ljuvlig sak att se faktiskt. Brukar du gå ut och ta en kopp choklad ute i trädgården? Nej, inte choklad. Jag har inte druckit choklad sedan jag var 3 år kanske. Men en kopp kaffe tycker jag känns bra. Ja, men framförallt är det väl läsandet som man kan ägna sig åt mycket. Och du skriver ju också. Ja, precis. Jag sitter ju ofta och skriver. Men just läsandet när man faktiskt kan sitta där. Jag har ju någon bok. Jag kan ju, det här tycker jag, Stefan Sundström. Ja, han var här om sistens faktiskt. Alltså, det är en fantastisk bok där. Den är lätt, den som vill börja odla tomater kan läsa den här. Men den är så mycket mer än bara tomatodlingstips. Utan det handlar om hur man tillverkar snus till exempel. Bara en sån sak. Tobaksplantor är lätta att odla. Det är ett fint bildmaterial. Och sen är det också en slags... Alltså han håller på med det här därför att hans liv och det är också en slags politisk filosofi han har där. Vi ska försöka undvika de stora bolagens makt över trädgårdarna och sådana saker. Antikapitalistisk trädgårdsbok av högsta kvalitet. Mycket bra bok faktiskt. Jag funderar på, Victoria, du ska ju få hjälpa mig att ha en jättelång rabatt som jag tänkte anlägga. Den ligger i träda nu där, men den är förberedd. Mm. Kan man liksom ha ett, lite grönsaksland i ena delen och sen gå över? Hur det är lång inte är rabatten? Jättelång. Ja, men, nej, hur långt är ett snör? Är det 10 meter eller 5 meter eller? 15 i alla fall. Wow. 15 meter rabatt, men det är ju ganska långt. Då kan det massa olika sektioner. Nej, okej, utan vi satsar på prydnadsväxter där och sen så avgränsar vi en annan del till köksträdgården. Fast det kan ju lura in lite gräslök och sånt där inemellan i kanten. Det kan man göra, men jag tycker inte om när det ser för rörigt ut, så att vi får titta på det där lite mer noggrant. En blyg oliv. En krass. Ja, det kan bli lite kallt. Ingenting för jämnet, tror jag. Oliver går inte överhuvudtaget att odla. Vad är det här för olivträd? Olivträd. Ja. Här, ta in dem. Det här är min sista julklapp till vänner som jag har som är galet ointresserade av trädgård men ändå gillar att ha grönt omkring sig. Då kan man ha en sån här hemma och det är en luftväxt. Så det enda man gör med den här, den har så ingen jord eller inga rötter eller någonting. Det enda man gör är att duscha lite lätt på den en eller kanske till och med 2 gånger i veckan. Fantastiskt. Eller hur? Hämtar den fukt ur luften också då? Ja, men det är så torrt på vintern, därför får man spraya lite. Men annars lever de nog i fuktigare klimat, alltså typ regnskogar. Men det är den nya trendplantan. Det finns ju... Alltså... Alltså, ni vet det. Kom ihåg vad ni hörde det först. Ja. Här. Det finns ju tips. Det är ju kartlav, där, gröna laven som växer på små stenar som man kan ha hemma, bara ligga på ett bord. En gång om året behöver man duscha dem. En gång, kanske vartannat år. Det är en fantastisk sak. Jättevackra. Men frågan är om det går att vara inte växtintresserad. Om man tittar på hur man ska bygga nya städer och sådär, då är ju träd längs fasaderna. De ska hjälpa till med rening och försörja oss med livsmedel och så vidare. Det är en ny tid som ligger framför oss faktiskt. Verkligen. Ja, ni har en mission. Ja, den är viktig. Ja, det har vi kämpat för i våra tal. Du har med dig en diktbok. Ja, precis. Det är en bok, Sappho, den gamla diktarinnan. Alltså det är fantastiskt. Det kan man göra på juldagen eller något sånt där. Slå upp en 2600 år gammal dikt av Sappho och läsa. Alltså det är ändå fantastiskt. Alltså det blir närvaro över tiden när hon skriver om körvel, om honungsklöver och allt möjligt. Och det är 2000, jag kan inte komma över det, det är 2600 år sedan. De har överlevt i fragment, så det är bara bitar av dikterna. Men det hör ju bara liksom, magin i det hela. Så det är en sån här bok jag kan rekommendera i julklapp faktiskt. Den åker inte på komposten. Nej, den här kommer aldrig att kompostera. Har du inte tänkt läsa en liten bit? Jo, ska jag läsa en egen dikt eller ska jag läsa... Egen dikt? Jag läser, ja, precis. Det här är beskriven för en dag sedan och inte 2600 år sedan. Jag läser en vinterdikt helt enkelt. Vinter i paradiset. En hyllning till Ulf Lundell, eller vad säger jag. Han har skrivit en bok som heter så. Det stora snöfallet tvingade enarna i min trädgård ner på knä och bröt armen av en syren. Jag har gått genom trädgården, skakat hand med buskarna, befriat dem från tyngden av en vinter. Men det som föll från himlen var inte bara stora mängder snö. Det föll ljus över hela landskapet. Varje snöflinga en fladdrande vit fjäril.
och från farstutrappan, förbi plommonträdet, genom pergolan och ut på ängen vindlar nu ett skidspår ända upp till fullmånen. Vinterdagar i en trädgård, tag dem tillvara. Vintern kommer med barndom och ett slags oskuldsfullhet, med rosor på kinderna och vita sommarmoln i andedräkten. Mm. Vita sommarmoln i andedräkten. Alltså man kan skidspåret till månen tyckte jag var bäst. Ja, det är ganska märkligt. Men åka i någon skida genom trädgården, alltså det får jag lov att säga. Hur förhåller ni er till de här snöfria vintrarna som vi har haft här i Stockholmstrakten den senaste tiden? Du gillar dem. Ja. Jag vågar inte säga. Nej, men jag tycker att det är jättevackert. Jag vet inte om ni har någon bild här på mitt växthus med snö på. Men allt blir ju väldigt, väldigt vackert. Där är mitt växthus med förra vintern när det kom så otroligt mycket snö någon dag. Då allt blir ju fullständigt galet och där är inne i växthuset. Det blir ju väldigt vackert. Men det är ju också någon slags kosmetika. Det är som en pancake över allting. Man vet att under det där så är det grått och förfärligt. Jag tycker inte. Nej, men jag tycker faktiskt att det är väldigt sorgligt. Ja. Ja, men jag är medelhavsperson. Jag tycker om ett annat klimat. Jag står för det. Så att julrosor, det är ingenting för dig? Jo, men allt som lyfter upp lite, de här är ju berätta underbara. Berätta om julrosorna. Jag blir så förförd av julrosorna varje år. Sen har jag ingen balkong, så jag kan inte ha dem. Och innan de dör ju bara. Just de här som är avbladade, de som står här i lådan. Vad betyder det? Att de inte har några blad. Man har tagit bort alla blad. Då står de sig mycket längre, så att man kan ha dem inomhus. Säkert fram till nyår. Och sen kan man ju lägga undan dem för att plantera ut dem till våren. Varför så heter det julros egentligen? Ska de inte vara röda? Därför att de blommar på vintern. Nej, de är inte det. Är de inte? Julstjärnan är röd. Du tänker nog på den. Det här är julros. Hur lägger jag undan dem för förvaring? Liksom, hur vissna kan de vara för att de fortfarande ska få ett nytt liv där framåt våren? Alltså, de kan ju se hur anskrämliga ut som helst när man tar fram dem i förrådet på våren. Men sen när man planterar ner dem så skjuter de nya skott och blad och... Och de här kan ju blomma i snön. Det är därför den kallas för julros. Så att den sticker ju fram med en vit blomma i snön. Så det är ju fantastiskt. Selma Lagerlöf har väl skrivit om den lilla blomma, eller? Om den här och cykla. Jag tänkte att titta på dig. Julros vet jag inte. Hon har skrivit mycket. Ja, hon har säkert skrivit julros. Ja, jag blir säkert rättad om jag vet. Väldigt vackert. Det var fint att sätta dem så här, tyckte jag. Det blir många. Det blir vad har ni på er önskelista då? Vad har du, Victoria? Jag har tid. Har du tid eller önskar du tid? Jag önskar mig mer tid. Mm. Och jag vill vara hemma mer i min egen trädgård. Det önskar jag mig till nästa år. Du kan styra lite över dig själv. Ja, det kan man ju för sig göra. Men får jag önska mig så vill jag vara... Jag vill bara gno på där i mitt växthus. Vad är det som är tillfredsställande när du kommer hem till dig och din trädgård? Ja, men det är ju i himlen och jorden och jag där i mitten. Vad önskar du för någonting? Jag önskar mig hälsa. Att man ska få vara frisk nästa år, såklart. Lite barnkläder, kanske. Mm. Han växer där hemma. Han växer. Vad gör han då? Just julklappar, alltså. Ja. Jag önskar mig en väldigt bra science fiction-serie, om man ska vara helt ärlig, men som jag tipsat. I bokform, eller? Nej, faktiskt en tv-serie. Det finns ju en del. Jag vet inte om vi ska prata om det här nu, men den iskalla rymden befinner sig långt där ute. Det är bra att ha den poolen och sen trädgården. Liksom. Det är faktiskt ganska bra. Victoria, jag har ju en dejt på lördag också. Ja. Då har vi hyacintfest. Hyacintfest, ja. Det var ett fint namn. Oj, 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 vad vi ska festa. Då har ni roligt på lördag då. Ja, verkligen. Då rekommenderar jag tack för idag. Checka in. God jul. God jul. Om vi inte ses dessförinnan. Till våren. Vi ses.